Tjenare! Idag är jag ute på en liten skogspromenad. Tänkte jag skulle laga lite lunch också. Idag blir det en carbonara. Låter det intressant? Häng med! Ja, skogen är en fantastisk plats. Det har jag sagt många gånger. Kommer nog säga det många gånger till. Idag är det faktiskt Sveriges nationaldag. 6/6/23. Vilket strålande väder. 23 grader varmt här i Borås. Lite goda vindar. Ja, härligt, härligt. Hoppas ni också har det bra där ute. Nu ska jag fortsätta och vandra bort till den lilla lägerplatsen där jag brukar sitta och laga lite mat. Där, nu har jag kommit fram. Ska vi ha igång köket? Vi ska ha igång lite pastavatten, det är viktigt här. Vi tar fram alltihopa. Det är lite mer grejer för att göra en carbonara, men det är väldigt, väldigt gott. Jag har glömt att stänga av kranen. Häller vi den där.
blir bra. Vindskydd kanske vi inte behöver ha på där. Vatten. Då har vi ju massa fix och tricks med oss här. Ställer lite åt sidan där, så. Det behöver vi inte ha där heller. Vi behöver lite ost. Pecorino. Pecorino romano är ju det rätta ordet då. Vi behöver lite guanciale, griskind. Vi behöver drivjärn. Vi har ägg. Vi har våran pasta. En liten skvätt olivolja. Vi behöver salt och peppar. Och en vitlök. Här har vi peppar. Vi har salt. Vitlöken har jag här i, och jag stoppar till den. Jag har bara en vitlöksklyfta där. Och vi ser om vi får till det här då. Väntar vi på att vattnet ska koka här bara. Och jag har vanligt sån en 10 minuters pasta. Egentligen kunde man haft en 3 minuters eller något så här när man är ute i skogen. Men nu tog jag det jag hade hemma. Och så kommer ju folk hata mig för att jag har brytit av dem. Men det är ju för att det ska bli bättre plats i kastrullen. Det är redan uppe i kok alltså. Den är så snabb den här kastrullen. Där har vi en bra ton. Vi sparar lite. Vända handtaget däråt. Så tänkte jag att de här får väl koka sådär en 5 minuter någonting. Sen börjar vi steka köttet. Så får de ligga kvar i vattnet och gå färdigt. Så där har vi nu, den är 12 över då. Ja, men det är på ett trafint där. Ja. Och sen har vi ju med oss vår stekpanna. Och där ska vi ha i en smula olivolja. Sen blir det ju väldigt mycket fett utav guancialen då. Den har vi här. Vi får höja upp värmen lite. Så. Det här är ju fina fisken. Fast det är ju ingen fisk då. Känner jag han som skämtar bort hela världen. Kan vi ta och skära bort lite av det här yttersta här.
Oh, den är fet alltså. Om ni undrar varför jag skär på på tallriken, då är det ju givetvis för att jag glömde skärbrädan hemma. Ja, det var inte mycket kött i den här. Det är mest fett. Ja, det var verkligen fett med griskind. Nu har det gått 5 minuter. Vi sätter på locket. Ställer vi den åt sidan. Kanske inte hördes. Ställer vi den åt sidan. Kan vi höja lite grann här. Det går undan. Sänker lågan lite till. Ska vi ha 2 äggulor. Där. Vi tar lite sompeppar istället.
blandar man ihop det här. Kan man ha i lite av det här vattnet där. Man bygger upp den här krämen som ska bli. Vi smakar på pastan här. Den börjar bli färdig. Den är perfekt. Bra värme i den pannan kan man ju säga. Har vi lite mera fasta vatten där, så. Då har vi lite reserv där om vi behöver mer. Då går vi in med den här härligheten här. Vi ser här. Ska ha lite mer salt. Perfekt. Då ska vi lägga upp detta. Få lite extra svartpeppar. Där. Då ska vi smaka det här goda också. Åh, det luktar fantastiskt gott. Jag har med en liten köttbit där. Gott. Guancialen var verkligen speciell. Den är inte alls som bacon. Jag brukar göra med bacon annars. Men det här var gott. Mycket gott. En enkel rätt att göra här ute i skogen. Men det är mycket att släpa på. Mycket detaljer runt omkring. Men om man är på en kortare liten vandring så här som jag är idag, då kan man unna sig lite extra vikt. Ja,
Ja, en tugga till får ni se. Ja, skål då Sverige på nationaldagen. Skål! Ja, det var styrka i det vattnet. Från Borås reningsverk. Mm. Ja, nu ska jag käka färdigt. Det behöver inte ni se på. Där. Då är man mätt och belåten. Plockat upp lite skräp. Det var både burkar och det var flaskor och det var skärvpaket och klämmor. Och... Nej, det är inte riktigt okej att lämna platsen på det viset. Så att vi som kommer efteråt ska behöva städa. Hoppas ni skärper er. Nu fortsätter jag. Den här platsen jag är på och grillar och sånt, den ligger ju inte på den slingan 6,7. Den ligger lite utanför den, man får gå en liten omväg. Det är synd att de inte har skyltat upp den, för den är väldigt fin. Enda nackdelen är att den ligger för nära vägen som går här nere då, 41an blir det. Och nu har de skövlat massa skog och så, rensat ur lite gallrat och så då va. Och nu upptäckte jag att nu var det ännu mera motorljud från vägen än vad det brukar vara då, så att det är lite tråkigt, men det växer upp lite sly och sånt här snart igen så att det skymmer lite. Ja, nu fortsätter jag. Så där, det var nog allt för idag. Hoppas ni har gillat detta ni har sett. Att det var till någon nytta där jag kunde lära ut med min lilla matlagning. Och ja, glöm inte ge en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Så syns vi snart igen. Ha det bra så länge. Hej hej.